vet hur man ska göra. Det går ju inte att göra någonting. Alla combat logger ju bara. Och resten har demma liksom. Nackdelen är med fast du kör Shadowplay så de blir bara bannade 3 dagar. Du får ingen compensation för det. Va? Jag har ingen aning. Jag killar på motorvägen. Så byter jag rebellen, jag kanske låta åka runt med dig och bara typ ta med Loppix och hit och försöka hitta typ. Jag tror fan på det. Typ hemmet så skit. Kör heroin på dagarna typ, eller ja, för att få pengar. Och sen fixa bounty och sälja shoppa. Så nu har jag förlorat 60 000 på typ kanske 10 minuter för att folk kommer att logga och har demma. Och sen fixa shop och fixa bounty och sen tar jag din bounty dagen efter när det ligger på. Jag tror det är enda sättet att få pengar. Jäveln, sen stycke. Till en rebellbas köpa license eller något. Och sprittar vi på Vantusen i så fall, din bant. Ska vi campa då eller vad vi vill göra? Eller åka runt och fixa... Det skulle vi kunna göra i för sig. Dra förbi Salt, det verkar vara populärt där. Hitta typ bil, lastbil och bara köpa bilar som jag får. Nej, varje gång drar förbi Salt Mine. Medium Chorus verkar ju populärt, så 7 trucks där förut. Drar du upp till över Athiran? Ja, ska man lyckas köpa license också utan att bli dödad någon jävel. Måste man typ köpa en sån grej som behöver då skjuta ihjäl dem. Det finns pengar då, jag kan inte hjälpa dig med att leta folk. Jag kan inte skjuta dem. Då dör ju dem. Ja, jo, men jag får döda dem. Ja, du dör då. Då är det bara döda dem, då är det bara skitigt. Meter. Fan, då är han där framme någonstans. Kan han sätta reppa sin bil? Fy fan, så tömma 2 mag på huvudet på när jag griper honom. Någon kille som är ute där i skogen. Jag tror en trasig bil. Den springer nog igen. Var är du någonstans? Oh fuck. Oh my god. Sorrys! Ja, då sköter de ihjäl mig direkt. Sorry! Vad var det för någon? Polis? Nej, jag vet inte fan, de downade mig. Varför får de gripa mig? Eller kommer borde dra ut med bilen och gripa mig.
once a week.